Ja, då har vi kommit till sista videon på dagen. Ja, en godnattvideo blir det. Ja, så är det. Ja, godnatt allihopa och hoppas ni får en bra natt och sov gott. Och hoppas ni får sova gott. Ja. Och jag önskar speciellt godnatt till dig Elin, dig Simon och dig Mohammed och dig Albin. Och dig, vad heter du? Algot. Ja, jag hoppas ni får sova extra gott i natt och ja. Så ses vi i nästa video. Ja. Ja, jag vet. Och jag... ja. Ja, önskar speciellt godnatt till E4. Ja. Det är alltså, jag önskar godnatt till dig Elin, dig Simon och dig Mohammed och dig Albin och dig... eller är det fem? Jo, Algot tror jag. Vad heter ni? Jag tror det. Ja. Godnatt allihopa. Godnatt allihopa. Hej då! Ni är bäst. Hej då. Hej då. Och ja, godnatt. Godnatt. Hoppas ni får sova bra i natt och drömsöt. Ja. Och du också, Algot. Ja. Hej då. Hoppas du får ha det bra nu.